Hej, Åsa Kling heter jag och välkommen till utbildningen om basal handhygien och smittspridning. Det här är allmänna handhygienrutiner som man ska skaffa sig just därför att kunna begränsa en smitta. Och vi ska prata också om hur de smittar vidare. Om man är medveten om vilka smittvägar som finns så kan man också minska riskerna. Det här är väldigt viktigt framförallt för äldre, de med nedsatt immunförsvar och har några andra bakomliggande sjukdomar. Men även att begränsa den till allihopa, till oss, till dig och till mig.